Det här är nyheter från VK på 100 sekunder. Varken Umeå studentkår eller ägarna innan det lyckades få krogen Corona att gå runt. Men nu kan det återigen bli liv i lokalerna. Nattklubb med spelningar och konserter utlovar Peter Hagio som drev Corona under storhetstiden och nu tar över krogen igen. Den man i 60-årsåldern som misstänks för påkörningen på Tegsbron och yxattacken på Dragonfältet medger de faktiska omständigheterna vid båda händelserna. Idag kom åtalet och åklagaren säger sig ha en bättre bild av vad som kan ligga bakom yxattacken. Om man tittar på hans förhör så kan man väl framskymta vissa motiv, men jag vet inte riktigt vilka slutsatser man kan dra av dem. Nu under rötmånaden verkligen frodas bananflugorna. Från att bara vara några stycken kan de snabbt bli hundratals och det är ju inte helt kul. Så VK har samlat de bästa tipsen på hur du blir av med dem. Kolla in hur du gör fällorna i inslaget. Och så kort om vädret som bara verkar bli bättre och bättre. Strålande sol väntar i hela länet under tisdagen och temperaturen kan krypa ända uppemot 24 grader längs kusten där det ska bli som varmast. Till sist hetast idag det är Affärsliv 24, VKs nya affärslivssajt som hade premiär idag. Mer om det jag tagit upp i VK 100 här idag och längre inslag det hittar du på vk.se. Ha det bra, vi ses!